Och det finns ett annat argument. För finns ju minkar som säger att nej, ND-staten kränker inte några rättigheter, även fast de slår ner konkurrenter. Ja. Och då är argumentet då att vedergällningsvåld eller så säga, brottsbekämpning, det är ingen rättighet man har utan en yrkesuppgift. Så att du får visst gripa brottslingar och fängsla dem om du utbildar till polis och jobbar som polis. Mm-hmm. Men så att om jag går i statlig skola, jag lär mig att bli domare, då har jag inte längre någon rättighet att döma folk, utan det är arbets... Men jag gör det som en uppgift. Okej. Men ja, det är väldigt konstigt. Så om jag går i statlig skola och lär mig att slå ner demonstranter, och lär mig att slå ner, och det är ditt, just ditt jobb, och ta in pengar från personer som arbetar, då har jag då det är en yrkesuppgift. Ja, yrkesuppgift. varför bara du får göra det och inte alla andra i samhället? Det är inte för att man har ingen rättighet att ta andras pengar. Det är en yrkesuppgift. Ja, det låter lite konstigt. Ja, det är väldigt konstigt. Och jag har inte riktigt, jag kan knappt förstå. Det känns som kognitiv dissonans där, att jag förstår inte argumentet liksom, så här, att om det inte är negativ rättighet, det här får man inte göra. Ja, men liksom inte stjäla, men ska inte. Och så om man gör någonting som inte kränker någons negativa rättigheter, så borde man ju föra det. Ja. Det borde ju vara. Och då kan det inte vara att att folk får kränka ditt fredliga för att det är deras yrkesuppgift. Ja. Så men, alltså det verkar ju vara som att det finns en hel del argument som läggs fram av minarkister mot anarkokapitalister, som är bara för att de ser på något sätt att det är ett fel. Alltså att om vi båda erkänner att vi ska ha lika rättigheter, och det verkar som att staten har rättigheter som vi individer inte har, då finns det ju en dissonans där som man vill rätta till på något sätt. Ja, och det är liksom så här, som sagt, det finns ju de minkar som håller med om att staten kränker den som är konkurrenter, men vi måste göra det för bla bla bla. Ja. Men de som säger att det inte kränker några är galna. Jag kan ta upp ett liknande argument här, som det är nästan exakt samma, och det är det att någon har sagt att när staten så att säga har sån här monopol på rättvisa, då är det inte det att de har en rättighet att göra det, utan de har en skyldighet att göra det. Och eftersom de har en skyldighet att göra det, skyldigheten måste man ju göra. Ja, då är det inget problem att de gör det. Hur kommer man till det? Eller så, ja. Har de, ja, det är ju, man kommer från att av negativa rättigheter, och sen har plötsligt vissa skyldighet, men bara vissa. Jo, men staten gör ju faktiskt detta, då måste den ju ha en skyldighet att göra det. Du är förvånad. Ja. Du tror att det finns något fel i resonemanget här. Nej, det känns ju, det är spikklart, det är ju glasklart. Det är... Jag kan säga det att när jag diskuterade det här med någon på nätet, var det såklart, så frågade jag då att om man nu har en skyldighet att, alltså om staten kan göra detta för att de har en skyldighet att göra det, men de har inte en rättighet att göra det, kan de inte då även ha en skyldighet att ta ut skatt trots att de inte har en rättighet att göra det? Så det verkar vara ungefär samma argument som du tog upp. Det är liksom helt ad hoc som de lägger upp, att så här, staten har en skyldighet eller staten har yrkes... Ja, men det är också så här, vi kommer in på att ifall man jobbar som statlig polis då, och slår ner, ja, men upprätthåller den här lagen och så vidare, men det är bara om man arbetar åt staten man får göra det. Man får inte göra samma sak som en konkurrent. Det är också... Ja, helt plötsligt så är det så att en viss organisation är på något sätt bättre eller har mer rättigheter än alla andra. Ja, men finns ju också fler argument som snarare mer, om inte okunskap eller brist på fantasi eller inte vad jag ska säga. Nej, alltså liksom att de säger att, att deras ignorans är ett argument mot att mot anarkokapitalism. Att om, även om de köper att
Det är en kränkning av rättigheterna från de konkurrenter. Men alternativet, det skulle bara bli kaos. Eller vi kan inte förse hur det skulle kunna fungera. Som det har skrivits på nätet, att det är så, det skulle bli sån röra, eller det är en sån intellektuell röra att vi kan inte riktigt greppa det. Med konkurrerande domstolar. Och för de flesta så får jag ju säga att det är väl, alltså, det är ju en främmande idé att ha polycentriska domstolar. Men det är ju ingenting som är nytt i historien. Det, alltså, finns ju exempel när stater hade sådana institutioner under 1900-talet. Och även, jag gissar att de har det även idag. Men förr så var väl också att präster och liknande kunde ha andra lagar. Ja, att ja, i Europa så fanns det ju väldigt många, alltså handelsmännen hade sina lagar, kyrkans män hade sina lagar, olika adelsmän upprätthöll en viss rättvisa inom ett område, kungarna hade en annan sorts rättvisa. Och det var ju ett polycentriskt samhälle, så det är att ja, så när man ja, att bara på förhand säga att jag förstår inte, det är inte ett argument mot att det inte kan fungera. Det är bara att säga att du förstår inte. Så att jag förstår inte kvantfysik. Alltså funkar det inte? Nej, det är uppenbarligen alltså, att elektroner som rör sig åt ena hållet och andra hållet är, samtidigt det är något fuffens på gång här. Ja, uppenbarligen är det ju falskt. Ja, nej. Och sen så en sista argument här som vi skrivit ner, att enda anledningen till att man vill konkurrera är för att man vill bryta mot lagen. Man vill, ja, det var många, eller inte alla, men en del minarkister säger det ju, att ja, ni är emot nattbäckarstaten, men vad är det vi får då? Då är det ju för att någon ska kunna bryta mot lagen som nattbäckarstaten så upprätthåller liksom. Och döma någon för något icke-brott. Ja, jag menar den här rätten att döma folk, det är ju bara en rätt som man har för att kunna gå ut på gatan och se en person och nu dömer jag dig. Ja, du har begått ett brott. Du har stulit för mig. Ja. Och eftersom jag har rätt att döma folk, då har jag ju rätt att ta hans pengar. Ja. Och det är ju så. Men det är också så här, många liberaler, libertarianer i allmänhet argumenterar ofta att folk är inte helt dumma i huvudet. Alltså genomsnittliga människan är inte dum i huvudet i alla fall. Men minkar, så fort det blir anarkism, så börjar folk plötsligt bete sig väldigt irrationellt i deras ögon. Att det, ja, men som Ayn Rand skrev, att om du och jag säger, jag, du har snott min TV, säger jag. Ja. Och då ringer jag mitt skyddsföretag. Och så kommer de till dig och då ringer du dit. För jag har inte stulit din TV. Nej, så har vi en konflikt där. Två grupper av beväpnade män. Och det som händer härnäst, det är ju självklart att de börjar skjuta på varandra. Uppenbar, ja. Men det är ju, de har vapen. Ja, som rationella individer så börjar man ju börja skjuta på varandra. Ja. För att en kund, ja, en person har sagt att åh, han stal min TV. Ja. Och därför så kommer de starta ett krig mellan, ska vi säga, kanske stora organisationer. De kanske delar en paraplyorganisation som NATO liksom. De börjar kärnvapenbomba varandra. Det är det man gör. Någon i våra kunder, ja, jag vet inte. Att göra någonting som skulle de flesta människor skulle tänka sig lite resonligt, att försöka, kan prata om det. Ja, eller ta upp det till en tredje part. Ja. Och låta ta fram bevis. Båda sidor för fram sina bevis i frågan. Och så låter man den tredje parten bestämma vem som har rätt. Ja, nej, det låter, varför skulle de göra det? Nej. De skulle ju förmodligen bara skjuta på det. Men de tjänar ju pengar på kriga. Ja, de vill inte förlora kunden. Nej. Det är bättre att hälften av soldaterna säger upp sig eller dör, eller jag vet inte, lägger ner miljoner på ammunition. Ja, det är, men hennes argument är ungefär att hon föreställer en situation som hon inte riktigt kan se hur svaret, alltså hur det skulle ske. Och därefter så utgår hon bara från att, men det kommer nog gå dåligt.
Och efter det så, så vitt jag vet så har inte hon besvarat de argument som Roy Childs skrev, open letter to Ayn Rand, som vi länkar till, som andra har lagt upp mot objektivismen då. Som ändå är en, ska vi säga, som för fram på ett konsekvent sätt att, att alla individer har lika rättigheter. Men sen felaktligen säger att vi måste ha en nationalstat. Så ja, vi får ta en runda av kanske. Ta ett annat avsnitt och prata om hur vi tror, eller hur andra ekonomer, inte andra, jag är ingen ekonom, hur ekonomer och sådär föreställer sig att det skulle ske. Och en konflikt i eller i Ankeborg. Och hur, så att säga, det har skett, alltså i liknande system. För alltså det som de flesta verkar ha problem med, eller det finns ju två saker som folk har problem med. Det ena är ju att, alltså att man har privata domstolar och vad hemskt det är. Och sen att man har, alltså jag säga, inte en så att säga överordnad organisation som bestämmer över alla. Till nästa överklaga till, eller överklaga till nästa domstol och nästa domstol. Folk har så här många olika så här förutfattade meningar om vad som kommer hända. För nu sa du det här att ett argument mot anarkokapitalism som många säger är att ja, men om man har det så kommer konflikten aldrig ta slut. Nej, konflikten kommer fortsätta. Och en annan person som inte heller har läst på så mycket om anarkokapitalism, hans argument mot det var att ja, det kommer fortsätta efter första instansen. Man kommer inte kunna överklaga en anarkokapitalism. Varför det? Jo, men det är för att folk kommer ju lägga ut alla sina pengar på första instansen. Sen kommer du inte ha några pengar för att ta upp det till en annan domstol. Så när folk inte har en idé om hur det fungerar.